en liten video. Idag ska jag köra lite Fortnite med Ivar. Och som ni kan se så... Ja, såhär. Och som ni kan se så har vi landat vid det här stället. Jag vet inte riktigt vad det heter. Men vi får hoppas på lite bra loot och en pump. Okej, gött. Knocka en. Bra. Jag tror det var en duo här bara. Ja, så det måste nog vara en till. Okej, okay, ingen kista. Jag tror att de landade i huset. Ja, okej, vänta. Några krigar. Okej, det är nog fler men... Ja. De är här inne i det här. Ja, jag ser en DMD på dig så kommer in. Ja. Knocka honom. Akta Sven här. Bra, snyggt. Och som ni kan se så är Ivar här. Fucking pro på det här spelet. Jag tar med. Jag får upp en som här. Ja, du hade. Ja. Ta min kill. Nej, ta det, ta det. Jag går upp här så länge och tittar. Eller jag tror inte jag har lutat klar på mitt hus. Eller min handgård eller där. Oh shit. Okej, så det finns en sista där uppe, nice. Jag ska bara hugga den här. Hur många kills har du? En, två? En. Det är bra. Okej, 50 kill. Då tar jag. Vill du ha en legendary desert eagle? Med den. Jag är okej, så bra med det. Okej. Okay. Vi kan ha en till rifle här. Nej, det är lugnt. Du kan ta det om du vill. Okej. Okay. Jag har inte loot. Åh, oh, en skar och en till 50 kill som du kan ta. Den ligger i lastbilen. Och vad var det? En skar och en 50 kill. Så du kan ta 50 kill. Men du tar skaren nu. Ja, ja, men alltså du kan ta 50 kilo. Ja. Ska bara ta lite dricka. Ska jag. Vad vill du gå nu? Eller har du lutat klart? Ja, ska vi gå hit och luta snabbt? Mm, ja det gör vi. Jag brukar typ alltid få en bolt. Mm. Okej, okay, en grön pump. Nice. Mm. Kan jag finna något bra här inne? Jag har bort kistan. Vad tänker jag med allvarligt? Ja, nej, gjorde jag. Nej, kan jag inte gjorde. Gjorde jag, men det fanns två kistor här va? Jag går upp på här, den här stolen. Ja, gör det. Jag tar bakom. Ja. Några kista. Nice. Min fosgranate. Jag drar mot... nej, den till ringen. Vi går bara in. Ja. Jag drar mot bron. Oh shit, vad jag... Jag har medkit. Okej, gött.
Det kommer killar in bakom dig. Två eller en? Jag såg bara en. Nu går han ner i där nere. Ja, där. Men du kommer se nu. Ja, han var själv. Och han hade en medkit. Ja, men tar det du. Ja. Yeah. Du kan ta den blå AR:en om du vill. Okej, tack. Ja, slides. Vad höll hon på med egentligen? Jag har ingen aning. Gött. Jag har stor kyl då. Ja. Tack. Vad har du för vapen? Jag har grön palm, grön tack, blå AR. Okej. Okay. Jag har epic scar, grön palm, lila tactical SMG, en impulsgranat och tre minikills. Vill du få min tactical SMG? Mot vad då? Vill du ha den? Nej, det är lugnt. Okej. Okay. Det brukar alltid vara några här. Ja. Jag har faktiskt lust då. En till 50 kill. Ja, kan du bära på impulsgrenaden? Ska jag bara slösa den? För jag tror nu jag vill bära på 50 kilen. Impulsgrenaden? Men kan du bära mina minikils då? Ja, ja. Tack. Det är ett dropp i det här trädet här. Där nere, eller? Vad sa du? Ja, där nere. Ja. Oj, det är bara 16 kvar. Ja, jag har bara 3 kills. Jag är. Fan, man träffar inte på så många när man hoppar till de där hangarerna. En blå tack. Jag kör med han. Smart val. Moisty. Man har ju fan drops hela tiden. Vi stod inte på någon alltså. Nej. Har du mer minis i skogen? Kommer. Vänta, jag vill se på din gubbe. Jaha, du kör med Black Knight väskan eller vad där. Eller skölden menar jag. Yep. Jag får i alla fall hoppa. Jag hoppas i alla fall på mer än 5 kills den här matchen. Men vi kommer att stötta på någon i slutet. Ja, men jag vet inte, jag tror nog jag vinner. Jag tror nog vi vinner. Ja, det tror jag med. Jag ser någonting. Vid 15, jag vet inte riktigt vad det är. 5. Jaha, bara framme. Men det är inte i, eller är det i ringen? Det är nog utanför, precis utanför. Ja.
Okej, det var ingenting. Det var bara någon som hade bytt trappor eller någonting. Så vi ser... Ja, ah, det är folk andra sidan. Bjorn eller? Okej. Ja. Åh, vad klantigt. Gött, då får vi lite kills. Jep. Om de här typ inte som Ninja och mitt. Ja, nej. Jag såg de här, men jag... Ja, jag ser dem. De är vid 75... Eller en... Åh, de är här! Fick in en HS på den andra snubben. Åh, fitta, du har honom. Han hoppar ner. Han är inte på så kan hända sig... Vad fan gör han? Du har honom. Abo! Den här killen är bra. Ja. Åh, oh, men du är bättre. Snyggt. Han hade en legendary bolt. Okej, okay, bara nästan han en epic bolt. Klingar du? Vem charge till dig? Ja, oh, men jag tror nu ska jag så här. Jag slåss på mina mini shields. Och min 50 shield. Ja, kan du, då kan jag bära på, nej det kan jag inte, kan du bära på Shaggyagen? Ja visst. Okej, bra. Jag har en plats över. Ta Scar. Jag har en Epic. Du kan ta Legendary där. Ja. Gött. Jag visste att du skulle ha honom. Och det är bara sex. Okej, vi tar den nu. Vad är jag fattar? Helt okej. Du då? Jag har 900 trä, 600 sten och 300 metall. Okej, okay, bra, då klarar vi oss. Men du behöver inget, eller? Nej, nej. Okej. Okay. Då så. Jag har bara två kill. Men alltså, vi kan egentligen inte göra någonting, för vi har ju bara stött på de vi har stött på. Oj, åh, vad fan gör jag? Det här var lite pinsamt. Skojar du med mig? Ja, jag missar också. Stått ja, en stod... Helt sjukt. Kolla. Jag kan skjuta med pumpen. Vad fan? What the fuck? Jag började dricka! Ja, jag såg. Jag tänkte att jag skulle låta dig ta honom. Så jag ska gå och kolla på honom sen så... började dricka och var chaggig. Nu kan du börja dricka den. Jag tar okej, bara du... ena snummen slut, så kan du ta andra snummen slut. Ja, men det är lugnt. Jag har bra lös. Det ligger... Okej, okay, jag tar hans 50 kill. De är här. Vänta, det är någon här. GG. Det var allt för den här videon. Jag vann en match som är en snubbe från YouTube. GG. Prenumerera, likea, kommentera och skriv gärna ner i kommentarerna om ni har några videoidéer eller någonting. Det var allt för mig. Hejdå.